Välkommen till dig som är här i kyrkan. Välkommen till dig som följer deltar i gudstjänsten via Facebook idag. Fint att få mötas i Jesu namn. Vi ska läsa tillsammans en bibeltext från Psaltaren. Texten kommer här på väggen. Det är från Psaltarpsalmen 146. Lycklig den som har sitt stöd i Jakobs Gud och sätter sitt hopp till Herren, sin Gud. Han som har gjort himmel och jord och hav och allt vad som finns i dem. Han sviker aldrig sina löften. Han ger de förtryckta deras rätt. Han ger dem det svältande bröd. Herren befriar de fångna. Herren öppnar blinda ögon. Herren rätar krökta ryggar. Herren älskar de trogna. Herren ger främlingar skydd, stödjer faderslösa och änkor, men korsar de ondas planer. Herren härskar för evigt, din Gud, o Sion, från släkte till släkte. Halleluja. Herren är mitt ibland oss och han är hos dig där du är, framför din mobil eller platta eller dator. Och det är stort. Vi får uppleva att han vill välsigna oss. Han vill beröra oss också idag. Och vi får ge honom ära och pris. Låt oss be. Tack Gud för den du är. Tack för det du gör. Vi vill tacka och prisa ditt heliga namn. Och du är här genom din helige ande. Öppna våra hjärtan, våra sinnen, våra ögon, våra öron. För att höra och ta till oss det du vill göra och säga till oss idag. Och vi vill, Herre, ha dig i centrum. Vi vill upphöja dig, Jesus Kristus, vår Herre och frälsare. Vi vill tacka dig, vår Gud och skapare, vår Fader. Och vi vill tacka dig, helige Ande, för din närvaro. Tack att du välsignar var och en på det här i kyrkan och där hemma eller på resa eller var man nu är. Eller också senare när man följer det här via Facebook. Tack att vi har ditt ord att förkunna. Vi kan be till dig. Vi kan lovsjunga ditt namn. Och vi ber också tillsammans den bön som Jesus har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten, äran i evighet. Amen. Vi fortsätter att lovprisa Gud genom att sjunga psalm 10, lov, ära och pris. Thank you.
läser jag från Johannes evangeliets 9:e kapitel, de 7 första verserna och även verserna 39-41. Där Jesus kom gående fick han se en man som hade varit blind från födelsen. Lärjungarna frågade honom: Rabbi, vem har syndat, han själv eller hans föräldrar, eftersom han föddes blind? Jesus svarade: varken han eller hans föräldrar har syndat, men Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Medan dagen varar måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. Så länge jag är i världen är jag världens ljus. Sedan spottade han på marken, gjorde en deg med spottet och strök degen på mannens ögon och sade: gå och tvätta dig i Siloadammen. Silo betyder utsänd. Mannen gick dit och tvättade sig och kom tillbaka seende. Och Jesus sade: till en dom har jag kommit hit i världen, för att de som inte ser ska se, och de som ser ska bli blinda. Några fariser som var tillsammans med honom hörde detta och sade till honom: är kanske vi också blinda? Jesus svarade: om ni vore blinda skulle ni inte vara utan synd. Men nu säger ni att ni ser. Er synd står kvar. Vad ser du för någonting? Kunde vara ett par frivilliga som kunde bara helt spontant säga till mig: vad ser du just nu när du tittar? Här finns ingen, det här är ingen lek så här förhör, eller säg bara spontant, vad ser du? Jag ser vår pastor. Vår pastor, ser en person. Något fler? Och så ser jag krucifixet. Krucifixet. Och Jesus på det. Och Jesus på det. Det räcker. Någon till? Ett ljus som brinner. Ett ljus som brinner. Bra, tack. Och precis så det är. Du kanske ser delvis samma saker, men också vi ser lite olika saker. Det finns ju mycket att se också här. Jag försöker titta på mobilkameran och jag vill också försöka se på er som är här. Det blir nog lite svårt. Så ni har överseende, jag kan inte vrida mig väldigt mycket. Vi följer nyhetsrapporteringen via SVT och Yle 5. Det finns lite kulturella skillnader hur händelserna rapporteras, men media är ju media. Och det som är aktuellt och det som har nyhetsvärde, det kommer ju fram. Tyvärr så handlar majoriteten av nyheter om katastrofer, olyckor, våld. Men jag vill påminna dig idag om att det finns också mycket positivt. Det finns mycket positiva saker som också sker, som inte alltid kommer fram. Så därför ska vi fortsätta att sprida goda nyheter och uppmuntra varandra. Det finns många behov i vår tid, hos oss själva, hos våra medmänniskor. Och som det är alltid så, en del skriker högre än andra, en del är tysta, kanske blir till och med tystade, har ingen röst. Och så är det, om man får använda uttrycket, att så har det alltid varit, så kommer det kanske tyvärr att vara.
Men hur ska vi förhålla oss till den här tiden och det som händer? Det är många funderingar, frågor, utmaningar på det lidande. Lidande både nära och fjärran. I psalmen 218 i vår psalmbok, orden lyder så här i början: jag har ofta frågor, Herre, men så sällan har jag svar. Men den här psalmen avslutas med orden: det är nog, o Gud, att veta att jag lever i din hand. Kanske frågorna blir lösta, kanske får de inget svar. Det som ger mitt liv en mening är du, Gud, vill mitt väl. Det är nog, o Gud, att veta att jag lever i din hand. Vi lever i en bristen och fallen värld. Och det kvarstår mycket som är dolt för oss, mycket som är liksom mysterium för oss människor. Vad kan vi göra till exempel i möte med sjukdom och som är skuld? Frågan som lyftes i den här texten som jag läste förut. Jag tror att det är ganska lätt för oss människor att känna skuld. Sen finns det människor också som kanske verkligen borde tänka efter, men som inte gör det. Jag menar inte att de ska känna skuld, men ibland kan man fundera om vissa människor tänker överhuvudtaget. Det finns fortfarande uppfattningar om att Gud straffar oss. Jag har mött i alla fall människor som upplever det så. Att om personen har drabbats av någon sjukdom eller något annat jobbigt, så personen börjar fundera: vad har jag gjort för fel? Men samtidigt vet jag också att ibland kan vi själva orsaka saker och ting till oss utifrån hur vi handlar. Vi kan ställa till oss. Alltså våra egna felaktiga handlingar har konsekvenser. Men Gud straffar inte. Och jag tror att vi behöver bli befriade från de tankarna när de kommer. Mycket har att göra med att det är mycket som är mysterium för oss. Vi lever i en brusten värld. Gud är trots allt och fortfarande en god Gud, och han är kärlek. Vi kanske börjar fundera att vad har jag att säga utifrån dagens text, men det har jag nog, så hoppas det hänger med. Jag tror att vi behöver ett bra förhållningssätt och perspektiv på livet. Att kunna se och inse och förstå saker och ting på en djupare plan. Och för att kunna göra det vill jag påstå att då behöver vi Gud. För att få det hela att gå ihop. Han är centralt i det hela. Vi är trots allt små och hjälplösa och maktlösa människor. Det har regnat i många håll i vår värld under de sista veckorna. Och det regnade också i Helsingfors igår, men det är inte kanske så mycket att säga om. Vi hörde till exempel regnet i Gävle, de trakterna vi har bott. Och där regnade det 160 mm på en kort tid. Och det är mycket. Så det var vatten överallt. Och jag tänker då, vad gör en liten människa i en sån situation? När det regnar, där det är översvämning. Det är vatten överallt. Källaren är fullt med vatten. Kanske vägen är avbruten. Och du kan inte ta dig fram. Vad är då en liten människa? Vi är hjälplösa. Och vi behöver erkänna vår maktlöshet. Och
och inte falla så som människan har fallit ända från början. Att försöka veta, kunna allt och bli som Gud. Det är mycket som vi inte rår över eller förstår. Hoppas så småningom och senare fattar vi det. Och fler gör det. Det skulle se annorlunda i vår värld om vi inte skulle försöka vara lite som små gudar. Jag tänker också att det är ganska naturligt ändå om och när du blir drabbad av någonting svårt att du funderar varför detta händer mig. Vad har jag gjort för fel? För att vi är människor. Men jag hoppas att du inte fastnar i de tankarna allt för länge. För du kommer inte vidare. Och du blir bara mer och mer självkoncentrerad. Och du blir inte befriad. Det finns en möjlighet. Det finns möjlighet att välja en annan väg. Vi kan lära oss att få in mer och mer Guds perspektiv och hjälp. Det tar inte bort smärta och lidande. Det ger kraft och perspektiv i livet, i prövningar, i allt. Och ännu mer, oberoende av det som händer oss, så vi är skapade för att ge Gud äran. Människan är skapad för att ge Gud äran. Prisa honom. Vi är i ett större sammanhang. Vi är inte några små öar här och där. Vi är i ett större sammanhang i den här världen. Gud skapade människan till sin avbild med ett uppdrag och mening. Bibelns andemening är på något sätt också det här att se på ett nytt sätt, leva på ett nytt sätt. När till exempel Abraham var missmodig och började se lite neråt så Gud sa till honom att Abraham, lyft blicken, se på stjärnorna. Så många ska din avkomma vara. Det är lätt att bli hemma blind. Det är lätt att bara se sig själv och sina egna behov. Det sägs att borta bra men hemma bäst och det är nog så. Vi behöver känna oss hemma. Men inte heller tappa bort det som är borta eller bortom. Tänk också på dem som av olika anledningar har blivit borttappade eller kommit bort. Inte ens församling får bli en inneklubb utan en öppen famn för människor. Jag tänker inte bara att det är någon församling. Församlingen är du och jag. Det handlar om oss människor personligen. Att ha ett öppet hjärta. Och det finns nåd. Om vi upplever att vi brister och vi... Ja, Jesus vill hela. Han vill läka. Han vill ge oss öppnade ögon och öppnade hjärtan bara när vi vill det. Nils Gustav fick nya glasögon den här veckan och han säger att han ser nu mycket bättre. Vi som bär glasögon behöver putsa dem jämna mellanrum. Bibeln påminner oss om också att ibland behöver vi ha en symbol i ögonsalva för att vi ska kunna se. De orden finns i Uppenbarelseboken.
Och ibland kan man fundera att ser jag verkligen? Eller tror jag bara att jag ser? Och kanske jag inte ser alls. Ser jag, inser jag, förstår jag. Och jag tror att det kan vara bra att inte vara alltför snabb att klappa sig på bröstet och tro jag ser. Det är viktigt framförallt att se med hjärtats, våra hjärtats ögon. Jag kommer också sjunga den här sången snart. Ge oss, o Herre, öppnade ögon. Att se på Jesus, att våga tro på honom, att våga följa honom. Att också se på oss själva som vi verkligen är. Se vårt värde utifrån hur Gud ser på oss. Se våra medmänniskor, se de behov som finns, vara lyhörda för dem. Samtidigt, det här handlar om att förmedla Jesus vidare. Se och inse vad som verkligen är viktigt. Jesus sa till sin vän Marta att du håller på att oroa dig och stressa dig omkring. Men äntligen finns det bara ett som är nödvändigt. Och vad kan det vara? Vi sjunger i en psalm också. Se Guds lamm som tar bort hela världens synd. Vi kan se korset, krucifixet här i kyrkan. Vi kan se på Jesus. När Jesus hängde där på korset så var det några närmast vid korset. Och Jesus sa till sin mor att kvinna, där är din son. Och han sa till lärjungen, där är din mor. Från den stunden hade hon sitt hem, hade hon sitt hem hos lärjungen. Det finns också det här perspektivet. Och jag skulle avsluta innan vi ber att läsa ett avsnitt från Romarbrevet 12. Vad allt det här kan innebära i verkligheten. Att se, att förstå, inse och också leva efter det. Läsa från Romarbrevet 12 kapitel från vers 9. Älska varandra uppriktigt, avsky det onda, håll fast vid det goda. Var innerligt tillgivna varandra i broderlig kärlek. Överträffa varandra i ömsesidig hedersbevisning. Var inte tröga när det gäller nit, var brinnande i anden, skena Herren. Var glada i hoppet, dåliga i lidandet, uthålliga i bönen. Hjälp de heliga med vad de behöver. Var ivriga att visa gästfrihet. Välsigna den som förföljer er. Välsigna och förbanna inte. Gläd er med den som är glada. Gråt med den som gråter. Lev i endräkt med varandra. Tänk inte på det som är högt, utan håll er till det som är ringa. Var inte självkloka. Löna inte ont med ont. Sträva efter det som är gott inför alla människor. Håll fred med alla människor så långt det är möjligt och bero på er. Hämnas inte, mina älskade, utan lämna rum för vredesdomen. Till det står skrivet. Min är hämnden, jag ska utkräva den, säger Herren. Men om din fiende är hungrig, så ge honom att äta. Om han är törstig, så ge honom att dricka. Gör du det, samlar du glödande kol på hans huvud. Låt dig inte besegras av det onda,
utan besegra det onda med det goda. Låt oss be. Gud, ge oss perspektiv på tillvaron vi lever i. Hjälp oss att lyssna, inse, förstå vad du vill. Hjälp oss att se vem du är, vem du verkligen är och vad du vill med våra liv. Tack att också idag vi har möjlighet att öppna våra hjärtan för dig Jesus Kristus och bekänna dig som Herre och Frälsare och följa dig. Vi vill be för varandra, för de olika behoven som finns hos oss var och en. Du Herre ser allt. Vi ber för dem som har det jobbigt just nu på ett särskilt sätt. Ge kraft och uthållighet i prövningens stund och i utmaningar i livet. Hjälp oss att finnas till för varandra och för var och en. Varje människa som kommer på vår väg. Och ge oss mod att gå bortom, gå utanför vår bekvämlighetszon. Så ber vi för vårt land, för våra nordiska länder, Europa och världen. Vi ber särskilt för situationen i Afghanistan. All den oro och ängslan, fruktan som finns hos människor där. Gud förbarma dig. Och vi ber om försoningens väg. Att under kan ske. Att det som människorna fruktar inte ska behöva ske. Tack Gud att allting är möjligt för dig och vi kan förtrösta på dig. Vi lämnar oss själva och varandra, allting i dina händer och tackar dig. I Jesu namn. Amen. Vi ska sjunga och inte bara sjunga utan verkligen tänka efter och sjunga bedjande de här två sångerna. Ge oss, o Herre, öppnade ögon. Och sen också, i min Gud har jag funnit styrka. Thank you.
Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låta sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vända sitt ansikte till dig och ge dig sin fred. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Tack att du har varit med och följt också via Facebook nu eller kanske senare. Det går bra att lämna en frivillig gåva till församlingen här i kyrkan vid utgången och sen också via banken, nätbanken. Vi kommer att fortsätta att be i församlingen och också här i kyrkan onsdag morgon klockan 7 till och med 8. Onsdag eftermiddag mellan 2 och 3 har vi startar med ord för dagen, dricka kaffe och delar ut bröd utifrån tillgång vi har till det. Och torsdag mellan 11 och 12 är kyrkan öppen också. Nästa söndag firar vi gudstjänst här klockan 11. Nils Gustav kommer att tala utifrån profeten Jona. En motvillighetens profet. Och Silja Hahn spelar. Och idag har ju lutklave spelat och fortsätter ännu att spela här sista stycket. Ave Verum Corpus heter det. Och du som är här med idag så stanna gärna för att dricka en kopp kaffe för en pratstund i församlingssalen. Tack ska ni ha.